Hejsan, Martin här. Jag tänkte jag skulle ta och berätta vilka 5 böcker på ungdomssidan som jag tycker är bäst i år 2020. Det kommer ut väldigt många ungdomsböcker som ni vet och det är ganska svårt att hinna med att läsa alla. Men 5 stycken kanonböcker som jag kan verkligen rekommendera till alla som tycker om ungdomsböcker kommer ni få av mig. På plats 5, gott folk, hittar vi den här boken. Förbannelsen av Ann-Sofie Forsmark. Det här är en fortsättningsdel, ganska löst sammanfogad med första delen i den här scenen som handlar om Hilde. Första delen, om ni skulle vilja läsa den, heter Sakramentet. Förbannelsen utspelar sig i Stockholms skärgård där Hildes familj har en sommarstuga sedan väldigt många år tillbaka. Hildes mormor har bott under långa perioder i den här stugan. Och Hilde tycker att ja, det ska väl bli okej att komma ut dit. Det hade varit ännu roligare om hennes kompis Sunshine hade följt med. Men hon har fått en au pair-plats i Bryssel. Så att hon kommer inte finnas i Stockholm. Och såklart, när Hilde kommer ut dit så börjar det hända konstiga saker. Det finns en del våldsamma historier kring både Hildes mormor men också kring övriga delar av ön. Folk som har försvunnit på det mest hårresande sätt. Det försiggår en del fuffens ute på den här ön också. Det finns ett upprustat hotell som Hildes mamma verkar ha en koppling till och framförallt till personer som driver det här hotellet. Någonting mystiskt är det som pågår där. Men Hilde, hon dras in både i det här och i en väldigt hemsk och mörk släkthistoria. Det är spännande som vanligt, det är mycket skärgårdsmiljöer och jag gillar verkligen Hilde som karaktär. Hon har sina goda sidor naturligtvis, men hon begår också fel och misstag och behandlar ibland folk ganska så orättvist. Jag tyckte väldigt mycket om den här. Den är välskriven, den har bra tempo och jag ser verkligen fram emot tredje delen om Hilde. Vi hoppar över till andra sidan Atlanten, till USA och till Kalifornien, i San Francisco närmare bestämt. Helt ärligt heter den här boken och den handlar om 2 stycken personer. Det är en huvudperson som heter Simone och så är det Miles, killen som Simone är väldigt intresserad av. De är medlemmar i samma teatergrupp. Simone, hon är väldigt konstnärligt intresserad och nu har hon fått en ganska tung position i den här teatergruppen. Hon är elevregissör och de ska sätta upp en musikal som heter Rent, som är en legendarisk musikal. Simone, hon är väldigt duktig på det här med musikaler. Hon har sett väldigt många av dem. Hon bor tillsammans med sina 2 pappor. Den ena kallar hon för pappa och den andra kallar hon för pappsen. De har en väldigt bra och varm relation. De pratar om det mesta och det kan vara väldigt bra att göra det, för att Simone, hon är inte som alla andra tjejer. Hon är nämligen HIV-positiv och det kan ju såklart ställa till det för henne, framförallt när det gäller intimt umgänge med andra människor. Hon går på regelbundna läkarbesök som håller infektionen i schack. Men hon är ju trots allt 16 år, hon är ju jätteintresserad av Miles som får det att kvillra i hela kroppen när hon ser honom. Och Miles verkar också gilla henne. Det här är en fin och välskriven bok som handlar mycket om identitet, att ha en mörk och ganska jobbig hemlighet som man måste berätta om i vissa lägen. Det är också en bok som handlar väldigt mycket om att vara tonåring i Amerika, om att vara svart och de bekymmer som det ställer till med. Den här boken är en fantastisk roman som jag verkligen kan rekommendera er att läsa. Nu kommer vi upp på topp 3. Och vi hoppar över till en bok som heter Det 16:e året. Det här, gott folk, är en rafflande och
djupt oroväckande bok skulle jag vilja säga. Huvudpersonen i den här boken heter Tierney. Hon är 16 år gammal och hon växer upp i ett ganska märkligt samhälle. Där det finns en väldigt hård patriarkal struktur. Männen bestämmer väldigt mycket i det här samhället. Och tydligen är det så att är du 16 år så kommer du i kraft av dina magiska färdigheter och de är farliga. De måste man bekämpa och det gör man genom att åka ifrån det här samhället till en by där du bor tillsammans med andra 16-åriga tjejer under ett helt år. Och Tierney vet ju såklart en hel del om det här nådeåret som det kallas. Hon vet att det kan gå vilt till där, att det är farligt. Och att det oftast brukar se ut med att någon eller några av flickorna dör och några kommer tillbaka illa skadade. Men hon har inget val. Dessutom är det så att Tierney, hon är ganska uppkäftig. Hon tycker inte om det här systemet, hon tycker det är orättvist och hon kan inte fatta varför männen ska bestämma så här mycket. Därför blir hon väldigt förvånad när hon själv väljs att bli brud åt en av de mest inflytelserika pojkarna i den här byn. Och nu kanske ni tror att det här är en bra sak, men det är det ju inte, för de andra tjejerna som är med under nådåret, de avskyr Tierney. Och det tar inte lång tid för en Tierney fattar att det är inte bara de yttre hoten utanför det här lägret som är farliga, utan det är lika mycket ett inre hot från de andra tjejerna. Den är mycket spännande den här, gott folk, fantastiskt värdbyggande. Och jag tycker verkligen att ni ska kolla in den här om ni vill ha en gastkramad och rafflande berättelse. På plats 2 hittar vi En stark nolla. Det här är en fantastisk roman som är rolig, tankeväckande och engagerande. Den handlar om en kille som heter Texas. Han är extremt intresserad av en annan klasskompis som heter André. Men han vet ju inte om André också gillar killar. Därför utger sig Texas för att vara en tjej på Instagram. Han hittar på en alternativ person som kallar sig för Amy. Och det dröjer inte längre förrän André börjar följa det här kontot. Det är ett problem med det här. För att Texas har ju då lånat bilder av en tjej som heter Hilma. Och ni kan ju själv gissa hur det går här. Det blir ju så att Hilma upptäcker ju vad Texas har gjort. Och det är då saker och ting börjar bli lite förvirrande och skruvade här. För att Hilma, hon har också sina hemligheter. Jättefin skriven. Älskar alla karaktärer i den här boken. Och tycker att den har alla rätt i stort sett vad gäller ungdomslitteratur. Så kolla in den här. På plats 1, Ohotad etta. Fula tjejer av Johanna Lindbäck, Lisa Bjärbo och Sara Olsson. Den här boken, jag har tipsat många om den här boken. Och den är fantastisk. Det är tre mästarinnor i ungdomsbokskrivande som har skrivit den här. Utspelar sig i Gnesta. Där finns det tre klasskompisar som heter Elene, Tilde och Jasmin. De har inte umgått speciellt mycket innan. De har inte haft någon anledning till det egentligen. Men nu startar en person ett Instagramkonto som heter Fula tjejer på den här skolan. Och hänger ut tjejer där. Av olika anledningar. Den här personen upprör väldigt många. Det sprider sig en väldigt obehaglig stämning på den här skolan. Och rädslan för att sticka ut och säga vad man tycker blir ganska påtaglig. Jasmin, Tilde och Elena, de beslutar sig för att ta reda på vem det är som har startat det här kontot. Och stoppa det såklart. Det är spänningselement i den här boken som är väldigt bra. Det jag älskar också med den här boken är att karaktärerna är välskrivna. Dialogen är svinbra och det känns både väldigt vardagligt men också väldigt rafflande. Det ska komma fler böcker i den här serien. Jag ser redan fram emot att få läsa mer om de här tjejerna. Det här var mina
topp 5 ungdomsböcker från 2020. God läsning, och så hörs vi. Hej!